Jenny Karlsson, du skulle inte sitta här idag om det inte var för din sambo Mattias Edlund som fick igång ditt hjärta efter att du kollapsade i duschen. Mm. Välkomna hit, vi ska prata mer om er historia alldeles strax. Och också välkommen hit Camilla Turell som är akutsjuksköterska. Ska vi börja med dig Mattias, vad var det som hände den där morgonen för 2 år sedan? Ja, precis. Det var 1 maj 2017. Vi var nere i Göteborg hos min syster och hennes familj. Jenny hade precis gått in i duschen. Jag skulle gå på toaletten i rummet bredvid. Jag hade fått med mig ett paket toalettpapper så jag gick in och började stapla upp de rullarna på en hylla. Så hör jag konstiga ljud från duschen som är precis i rummet bredvid. Lite så här, som om någon andas jättekonstigt. Så hör jag det några gånger. Förstår liksom inte vad det är. Först med ropar på Jenny i alla fall. Får inget svar. Så då springer jag runt. Duschen var vägg i vägg. Så här. Turligt nog gick det inte att låsa dörren till den här duschen. Så att jag kom in i duschrummet. Då ligger Jenny på golvet. Så här, har lagt sig på knä med huvudet ner mot golvet. Jag vet att jag, han tänker så här. Men vad gör du för någonting? Skojar du med mig? Eller... Men jag fick inget svar så jag lyfte upp hennes huvud så här och kände att hon var helt avslappnad och livlös. Så såg jag att ögonen pekar åt olika håll så då förstod jag att det här är inte bra. Mm. Så jag ropar på min syster som var på våningen ovanför att Jenny har ramlat ihop i duschen. Vi måste hjälpas åt att få ut henne. Så kommer hon ner för trappan och frågar ska jag ringa 112. Det hade ju inte jag en tanke på att man ska larma ambulansen. Jag ville bara få ut Jenny liksom och skaka liv i henne. Så Linda ringer ambulansen. Hennes man Håkan kommer ner och hjälper mig att lyfta ut Jenny ur duschen. Och så lägger vi henne på golvet utanför. Och då börjar hon bli helt blå om läpparna och blå i ansiktet. Jag hade varit med om en sån här liknande situation några år tidigare. Som är ganska viktig för vad som hände sen. Det var när... Jenny gjorde hjärt-lungräddning och räddade en man som höll på att drunkna i bassängen på Hasseludden. Mm. Och du var med då? Och jag var med och jag kunde ju inte något om HLR. Så jag visste inte vad jag skulle göra. Jag kunde bara mer hålla undan folk som ifrågasatte om det var rätt att göra HLR och så. Men Jenny gjorde HLR och han vaknade till liv. Och efter det så pratade vi massor naturligtvis om att det är viktigt att man gör något snabbt. Och att det är viktigt att man vågar göra något så att man inte är rädd för att göra fel. Mm. Att det är bättre om man får ett krossat revben för att man har tryckt för hårt än att inte leva alls. Liksom. Och sen kan man tycka att jag borde ha gått en HLR-utbildning efter det. Det gjorde jag inte. Däremot så, precis en vecka innan Jennys hjärtstopp så gjorde jag en webbutbildning i hjärt-lungräddning för att Jenny, som är HLR-instruktör också, skulle hålla en kurs och ville att jag skulle prova ett material där man repeterade det här med hur ofta man ska trycka, hur många kompressioner och inblåsningar man ska göra. Så det var den utbildning jag hade i HLR, det vill säga nästan ingenting. Men var det ändå, liksom, du visste ändå vad du skulle göra då i situationen? Tack vare den här webbutbildningen så visste jag då vad man skulle göra. Så vad gjorde du då? Hon började bli blå i ansiktet? Precis. Då började jag göra hjärt-lungräddning enligt det jag kunde. Och tänkte just på att det är så bråttom att få igång något att man måste våga fast man inte kan. Mm. Och så var SOS var med på högtalartelefon så att de bad mig räkna högt och de kunde korrigera tempot så att det blev rätt. Så här i efterhand när jag har lärt mig och provat på dockor så har jag insett att jag blåste in alldeles för mycket luft mot för vad man ska göra till exempel. Mm. Men den här blåa färgen försvann. Däremot så vaknade inte Jenny utan hon var medvetslös tills ambulansen kom då med en defibrillator. Kopplade in den och deffade. Då började hjärtat slå igen. Men sen var Jenny medvetslös fortfarande då, 7 timmar på sjukhus innan hon vaknade. Vad minns du av det här, Jenny? Jag minns att vi diskuterade vem som skulle gå och duscha. Ja. Och jag minns att min svägerska gick förbi och hämtade toalettpapper. Sen har jag bara lösryckta minnen från tiden på Sahlgrenska. Mm. Och att jag fick åka ambulans ut till flygplatsen och ambulansflyg upp till Stockholm. Och jag tittar ut genom planet och så ser jag att det är 2 kollegor från ambulansen som ska hämta mig. Så jag minns att jag säger åt sjuksköterskan att ni måste säga till att det är jag innan ni lyfter ut mig så ni inte tappar mig på landningsbanan. Det kommer du ihåg. Ja, det kommer jag ihåg. Så här, saker som är lite starka, det har fastnat. Men
alla små saker, sånt som inte spelar någon större roll, det har inte fastnat. Mm. Fick du någon som veta vad det var som hade hänt? Nej. Jag är väldigt väl undersökt och enligt min hjärtläkare är i princip hjärtfrisk. Men jag har fått en defibrillator inopererad med en elektrod ner till hjärtat. Så om jag skulle få hjärtstopp igen så kan jag få en liten elkyss direkt. Men ja, du sitter ju verkligen här för att Mattias gjorde rätt och räddade ditt liv. Det är ju helt fantastiskt. Camilla, hur mycket tid har man egentligen om hjärtat stannar? Det är ju det, precis som ni säger, det är ju otroligt lite tid. Mm. Alltså man brukar säga att när ett hjärta har stannat och ingen gör något, så för varje minut som går så sjunker chansen till överlevnad med 10%. Så att det går fort. Så att det är ett otroligt agerande. Just det här att man gör någonting. Snabbt. Agerar. Mm. Det finns en del att tänka på. Ibland så har man ju sett också att det kommer liksom nya riktlinjer om det här med inblåsning. Och så. Hur ska man tänka? Ja, men det har diskuterats lite i media nu senaste veckorna här om det här med inblåsningar. Många tror att man inte ska blåsa längre, och det ska man. Det kommer ju nya riktlinjer var femte år i Sverige, och det baseras ju på forskning i hela världen. Så man tittar på vad är bäst. Och det är fortfarande så att det är bäst att trycka 30, blåsa 2. Då överlever flest personer. Däremot sedan några år tillbaks så säger man att om man inte klarar av att göra inblåsningar, det kan vara blod eller kräks, eller jag kan inte, då är det bäst att bara göra kompressioner. För det är bättre än att inte göra någonting alls. Mm. Samma sak om larmcentralen ska instruera hjärt-lungräddning till någon som aldrig har gjort det förut. Då instruerar man bara kompressioner, för det är lättare. Mm. Och då ser man ju att fler vågar agera. Och då överlever ju också fler. Men det är fortfarande högst överlevnad, och man ska, om man kan, trycka 30 och även blåsa. Mm. Och även då går man en kurs och lär sig hjärt-lungräddning så som man ska göra det, då kan man rädda alla. För barn är väldigt beroende av syre. Så att 32 gäller alla. Så att jag säger att lär dig hur man ska göra. Det är det absolut bästa. Mm. Och även någon som har drunknat behöver också syre. Precis. Det är inga riktlinjer som har förändrats. Nej. Men klarar man inte av det, så tryck hellre än och gör ingenting. Mm. Du ska alldeles strax få gå och visa på dockan. Jag tänkte bara fråga dig, Jenny, varför tror du att det är så att det är så många som inte vågar göra någonting? Jag tror att man är rädd att göra fel. Att det är läskigt att trycka på bröstkorgen. Mm. Och sen så många funderar på, behöver den hjärt-lungräddning? Mm. Men om du än står och funderar, då är det bara att köra. Mm. Och jag menar, det var ju det du gjorde, Mattias. Du var inte helt hundrasäker, men du körde. Ja, det var ju tack vare att jag hade varit med en gång tidigare. Jag tror det är jätteviktigt att fundera igenom innan hur man reagerar om det händer. Så att man bara gör. Mm. Men även fast du gjorde lite fel så lever ju Jenny. Ja, bevisningen så är ju bevisningen då bättre att göra någonting än inte göra någonting. Det säger all forskning. Alltså tryck hellre dåligt än att inte trycka alls. För man överlever inte om man inte gör något. Det är faktum.